Sverige har näst efter Finland världens högsta frekvens av diabetes hos barn, alltså diabetes 1. Och det är 900 barn om året som drabbas. Och man har funderat så mycket på vad det här kan bero på. Nu har en studie, en svensk studie, tittat på om det kan hänga ihop med mjölkpulver. Och man har tittat på råttor, ska vi säga, så det är en väldigt tidig stadie. Charlotte Erlandsson Albertsson, som är professor i medicinsk och fysiologisk kemi i Lund. Vad är det ni har hittat? För det här är ju hur många barn som, eller, som helst som har druckit och dricker. Ja, det vi har hittat är ju att råttor under avvänjningen, det vill säga precis när de har ammat, har fått mjölkpulver som har då innehållit många kemiska reaktioner som gjort att där finns mycket lite mer farliga produkter. Då har vi visat att de får en inflammation. Och det får... Alla råttor eller några känsligare råttor? Nej, nej, alla. Alla får en inflammation? Det, ja. Och den är till början akut efter en vecka. Och sen efter 4 veckor har det gått över till en kronisk. Så man har alltså satt igång någonting som vi tror kan vara relevant för vad barnens konsumtion av mjölkpulver kan göra. För det är nämligen så att när man avvänds, då är tarmen väldigt känslig. Den är proinflammatorisk, det vill säga... Avvänds från amningen, eller? Från amningen, mm. Ja. Den är väldigt känslig och reagerar på allt. Och därför så är det då just man ska vara väldigt försiktig. Och vad är det i det här? För jag vet att det är tekniken som ni särskilt har tittat, ja, på, hur man framställer mjölkpulvret. Ja. Idag så framställer man ju mjölkpulver genom spraytorkning. Mm. Och då betyder det att man upphettar det till väldigt hög temperatur och på kort tid så torkar mjölken och blir ett pulver. Och under den korta tiden så hinner mjölksockret reagera med proteinerna. Och då blir de så kallade glykerade proteiner. Och det blir en 20 olika reaktioner. Men i alla fall, och efter detta, och om man låter mjölken stå, detta mjölkpulver stå, så är det 10 gånger mer av dessa produkter. Och då har vi alltså jämfört de som hade nysprayad mjölk och den som hade stått. Vad menar du stått? Färdigblandad stått? Nej, den hade stått i paketet i lite värme då. Och då fortsätter alla dessa reaktioner att ske. Men du, det här är ju en studie som är den första och det är gjort på råttor. Och ni har haft svårt att få den publicerad. Mycket svårt. I såna här, ja, internationella stora. Ja. Varför då? Ja. Har man varit skeptiska? Ja, man har varit skeptisk. Och vad har detta för relevans? Men vi menar att det har en stor relevans. För att nu kan vi börja att göra försök på och ta reda på just om det kan vara likadant hos människor. Och det är klart att man kan kanske inte ge de här potentiellt farliga ämnena. För då startar man ju kanske en inflammatorisk process. Det är oetiskt att göra det på småbarn. Det är oetiskt att göra det. Men det finns, om man tittar så finns det ju studier som visar på att man kan ta upp de här produkterna som bildas. Och att de lägger sig antingen i njuren, levern eller i pankreas. Så att de går och då kanske en del kommer säga att det här är väl oansvarigt att sitta här och skrämma upp en massa människor som sitter hemma och med en vällingflaska just nu matar, ja, sitt barn. Ja, det kan man ju tycka. Men på något sätt så känns det som så att det är ju inte alla som kommer att drabbas. Utan det finns ju de som är inflammatoriskt lagda. Mm. Som har en väldigt hög tendens att reagera. Det tar jag själv till exempel. Vad fick du för reaktioner när du provade själv? Nej, alltså vi bara sköljde över, tog ut lymfocyter från blodet och så hällde vi på sånt här mjölkpulver och då såg man ju en reaktion. På dina lymfocyter? Ja, mm. Och det var inte, men, på allas utan det var på mina. Så för att... i Sverige säljs det 31 000 ton välling per, ja, år. Och det mesta är i pulverform på det sätt och framställs, ja, på det sätt som du säger. Ja. Det innebär 155 miljoner portioner välling. Ja, alltså det är ju en väldigt stor mängd och
som sagt, personer kan reagera. Vi har tagit fram några produkter där just den här mjölkpulver framställningen används. Ja. Det här som du säger, spraytorkat. Där borta är det välling ja. och mjölkersättning. Eller, ja, just det, ja, bröstmjölkersättning. Just det. Och man kan säga alltså att mjölk, färsk mjölk har inte detta, väldigt lite. Färsk komjölk? Ja, eller färsk modersmjölk, vad som helst. Men när man börjar spraya, så, spraytorka, så händer dessa reaktioner. Mm. Och det är liksom det som är det allvarliga. Och alla dessa är ju baserade på torkade processer och som sen ska lösas upp i vatten och så. Men de är ju redan liksom, man har redan fått dessa produkter bildade. Och sen beror det på hur länge de står. Och ofta är hållbarhetstiden väldigt lång enligt paketen, 1 eller 2 år. Men då menar jag att då kan det hända mycket. Och då menar du att fortsätter processen in i pulvret? För det bildas aldehyder och de är inte stabila. De fortsätter reagera. Men du, den där varma koppen står där. Där finns det någon slags sås. Ja. Och sen finns det här. Och boy, finns det där. Det här är färdigblandade. Ja. Ja. Grejer så att man då, ja. Mjölkpulvret finns redan det i. Det här som, att, som äts i massor, den här proteinpulver, ja. Är det samma sak? Ja, det är samma sak. Och de där barerna som ju många människor vet. Så fort man torkar mjölk, för det är just det här mjölk, dricker vi ju inte färskt lika mycket som vi gjorde förr, utan vi torkar det. Och det är då man får den här reaktionen mellan mjölksocker. Men om du var nu ganska nybliven, du kanske ska börja jobba, du har slutat amma och sitter och ser på det här. Vad skulle du göra då? Jag skulle tänka att nu är vi känsliga i vår familj. Man kan ju titta runt sig. Är vi sådana som får inflammationer och eksem och astma och sådär? Så det kan man ju börja. Är det en känslighet man ska vara uppmärksam på? Ja, det är en känslighet man kan vara uppmärksam på. Och sen så skulle jag tänkt, nej, då ska inte jag köpa detta, utan då får jag ju blanda till själv. Och nu finns det ju till exempel havremjölk. Kan man då blanda till exempel med bovetemjöl eller med havregryn? Så man fixar själv och behöver inte ha dessa, utsätta sig för dessa häftiga höga temperaturer. Ni hade svårt att få den publicerad för det fanns en skepsis. Ja. Vad händer i nästa steg nu? Vad ska ni titta på nu? Ja, nu ska vi ju titta på var de här produkterna tar vägen. I kroppen? I kroppen, ja. För det är ju en liten teori att de kanske hamnar i pankreas och att det där sätter igång någon reaktion just när det gäller diabetes. Men det vet vi inte. Nej. Så det ska man väl vara tydlig på. Att det är en högt och det är ökning av diabetes 1. Så mycket vet man. Ja. Jag nämnde nog att över 900 barn får det per år i Sverige. Ja. Och ännu fler i Finland. Ja. Men om det är direkt kopplat till det här, det är det ni ska titta på. Det vet man inte. På, det vet vi inte. Nej. Nej. Utan det ni har sett på råttor är inflammationer. Det är en inflammation, ja. Mm. Och vi tror att jag menar, diabetes är en autoimmun sjukdom. Mm. Så att man den är inflammationsorsakad, kan man säga så? Ja, visst. Mm. Så att det är ju kroppen gör sig på sin egen vävnad. Mm. Och då måste den ju triggas av någonting. Mm. Något främmande. När är nästa studie klar? Ja, det beror på om vi får den accepterad. Ja, just det, för då får ni nya medel. Då får vi nya kommentarer. Men det känns väldigt roligt och spännande faktiskt. Ja. Yeah. Ja, det är nog många som har frågor och det kommer att komma frågor. Ni har möjlighet att ställa frågor här i slutet av programmet om ni vill veta mer.